Det finns städer som aldrig fått någonting gratis. Bygder som rest sig ur bergknallar och skog. Befolkade av människor som tidigt förstått att om det ska hända något så måste de göra det själva. Det kanske är det som gör Borås så speciellt. Att man inte vill vänta. Att förändring alltid innebär nya möjligheter. Att det finns en särskild tillfredsställelse i att forma sin egen framtid. There's a ghost in the attic of my home. Borås har blivit en stad på ständig resa. På resa mot mästerskap, ära och berömmelse. En väg som börjar brett och öppnar dörrar för alla som vill vara med. En stad som växer har framtidstro så att det räcker till alla. Omtanke, engagemang och gemenskap spirar lättare när morgondagen är något att se fram emot. Då vaknar drömmar, förhoppningar och ambitioner. Borås är en handelsstad och handel är människor. Handel är nyfikenhet och intresse för vad människor vill ha. Handel är att ge sig ut i världen och hitta det som efterfrågas och erbjuda det vi själva har skapat. Och vi skapar mer än någonsin. Borås starka förankring inom textil har ändrat skepnad från traditionell tung industri till att bli ett kunskapscentrum för design, utveckling och forskning. När modeindustrin lyfter blicken mot en mer hållbar väg framåt har Borås professorer redan vandrat långt på den vägen. När resten av världen börjat upptäcka att bomullen inte kommer att räcka till i framtiden har högskolan i Borås länge forskat på ersättningsmaterial. I Borås är textil numera långt mer än konfektion. Här utvecklas rymddräkter till svenska äventyrliga projekt. Här skapas skyddsplagg som är 15 gånger starkare än stål. Här leder textilier ström som får musklerna att lyda. Här stickas revolutionerande innovationer för kärlkirurgi. I Borås lever historia och science fiction sida vid sida. En stad som har framtiden för sig måste tänka längre. Vi producerar allt mer avfall och lämnar allt större problem till kommande generationer. Forskning som förvandlar uttjänta jeans till förnybart drivmedel, fruktskal till elektricitet och sopor till fiskfoder inspirerar, utmanar och visar vägen för andra. Så mycket av det som gör staden framgångsrik kommer från mötet mellan våra egna tankar och världen runt omkring oss. Mellan de stora nationella och internationella kontaktytorna och vår egen inre resa. Här behöver man aldrig gå långt för att bli påmind om detta. Kulturstaden Borås är skulpturstaden Borås. Verk efter verk av framstående konstnärer från när och fjärran tar sin plats i stadsrummet. I centrala Borås finns en skulpturpark som saknar motsvarighet i Sverige. En unik samling samtida verk i världsklass. Det är inte utsmyckning som ska smälta in. Det är konst som sticker ut, som vill bli sedd och diskuterad. Vem vet hur konstens närvaro kommer att forma nästa generation boråsare? Vilka spår kommer det att sätta på deras utbildning, entreprenörskap och idrottande? Det som står klart är att det hela blivit möjligt för att alla har hjälpts åt. Stadens finansiering har kompletterats av donationer från både näringsliv och privatpersoner. I Borås är vi vana att kämpa och att hjälpas åt för att bli starka tillsammans. Ju fler vi blir, desto större saker kan vi uträtta. Vår dörr står alltid öppen om du vill bli en del av en gemenskap med en laganda som kan förflytta berg. Den mest spännande tiden ligger framför oss. Nu börjar det.